Tusentals år tidigare. Isen och kylan byttes mot människan. Det kom från öst, väst, nord och syd. Kulturer smälte samman vid en plats för möten. Älven hade öppnat världen till samhörighet mellan folken. Detta innan det ens fanns gränser eller nationer. Kraften från vattnet, skogarna, jakten, fisket gav människorna som slog sig ner här ett gott liv. Elden människan bar med sig gav värme. Klarin Gullström, 50 år, det är ju lätt att komma ihåg. Det är inte varje år man fyller 50, men det har jag gjort i år. Jag bor i Högdalen och har 6 egna barn som är lite mer eller mindre vuxna. Min yngsta är 17. Kommer så här långt. Nu är jag faktiskt på ett tåg som är ja, med destinationen Urskjult. Men jag tänker gå runt lite och bara kolla lite så här. Jag var så här spontan åk, typ som så här avslut på sommaren. Festivalen börjar redan på Stockholm central. Ja, det är ju jättehäftigt. Men vad gör vi då? Ja, men då tar vi och frågar något band som ändå ska med på tåget om de kan spela. Så har jag haft så mycket runt mig många år eftersom jag har så många barn och sådär, så att det kanske är liksom rätt skönt för mig att inte ha någon som har någon förväntan eller någon tanke om att
vad ska vi göra nu? Eller, alltså förstår du det? Att det, ja, att det är bara, jag går precis åt vilket håll jag har lust med och jag gör precis vad jag vill. Det, jag gillar att göra så faktiskt. Det är ingen som möter mig, men man vet ju aldrig. Första festivalen var 95, men vi började planera redan 94 på hösten, kan man säga. Lite eller varmt och myggen. Vi har jättebra artister, de kommer hit och det kommer bli jättebra underhållning. Alltså, och det är ändå det. Gud, jag undrar om man har iväg med Niklas och Malin Foxdal. Ja, nej, men tanken var ju den att vi skulle ta hit artister som vi tyckte var roliga. Som vi ville se helt enkelt. Och att det skulle vara en festival som vi ville att den skulle vara. Skulle ha, försöka få det stämningsfullt alltså. Mm. Att vi skulle ha, försöka få det stämningsfullt alltså. Mm. Ja, man skulle inte känna sig belåst när man kom hit. Det skulle inte vara så dyrt och det skulle inte vara så kommersiellt. Och... Vi hade ingen aning egentligen. Det var väldigt enkelt i början. Och mycket misstag och... Men det var väldigt mycket glädje och det var ju jättekul. Mycket frivilliga arbetare. Det är en del saker väldigt bra planerat, en del saker mindre bra planerat. Jag gjorde en hög där, men lite blandat. Ser du det där till vänster? Det var festplatsen här. Först och främst som liksom upptäcktes att den var så fantastisk och färdig på något sätt. Det var folkfest, det var en träffpunkt egentligen.
för alla våra vänner och våra barn och deras vänner när de återvände hem, då, att man kunde träffa sig vid musiken. Då. Märkte i Sundsvall där jag jobbar på Sveriges Radio att det började hända någonting uppe här i Näsåker som lät spännande. Redan då så insåg jag ju att det var fantastiska artister som dök upp här. One great thing is that we haven't really been aiming to some particular sound, so it has just born on the way. Urban Nordic, urban Nordic ethno. The change is good also. We wouldn't like to have same things going on all the time. We need some new stuff, new things, new mixtures and new spices. Vilket drag det var igår. Var de, vilka killar? De drog i morse. Vad heter det nu? Alltså spontanpoesi är det ju som man får läsa. Var det på kvällen? Men det står i det här programmet. Det är där man har skrivit liksom och försöker titta på folk. För det är ju det handlar om, är ju scennärvaron. Det är väldigt. Ska du läsa poesi med en fjäril på axeln? Du kan ju inte misslyckas. Jag kommer tillbaka vid 3 ungefär. Ett stort ego som jag tampas med, men som också inrymmer ganska mycket medkänsla med andra människor. Det här är Wilhelmina. Hon har bott och levt här i trakten. Ja, en Stockholms tjej. Gud, låter ju inte klokt. Pinsamt. Ja, eller hon bjöd in sig själv. Hon skickade ett sms och frågade om hon fick komma. Så jag är tillbaka vid 3. Så jag tittar nog in på den här poesigrejen vid 3. Jag kör lite. Jag testar mina gamla 80-talsdikter. Varför inte? Det finns en som börjar så här. Tänk, jag blir bara vackrare för varje dag som går. Se bättre ut för varje år. Hur ska detta sluta? Thank you.
Nós tocamos música do mundo, com instrumentos de vários locais do planeta. A música que nós tocamos são músicas que acabam por ser portuguesas, porque nós somos portugueses, portanto, assim é. Mas não temos influências, sim senhor, temos influências de música tradicional portuguesa, mas o nosso trabalho, o resultado final do nosso trabalho é a criatividade individual de cada um, que depois metemos tudo dentro de um bolo, e esse bolo é o Jmu. No fundo é um retrato interior de nós próprios. A maneira como nós nos exprimimos é através da música, individualmente. E todos juntos transmitimos essa mensagem, que é uma mensagem de alguma paz, de alguma serenidade. A música nórdica tem os poemas e as letras das canções, falam da floresta, falam dos bosques, de coisas místicas por vezes, e tem um ritmo bastante diferente do nosso no sul da Europa, é mais quadrado. Det här är ju liksom en typisk avfolkningsbygd i vanliga fall, men vi håller nog ganska bra befolkningstalet, även om det sjunker så att säga. Det är väldigt många, många äldre som bor här. Det är fantastiskt att den här gamla festplatsen då kan användas på ett sånt sätt som lockar människor från hela Sverige komma hit. Ja, det är ett enastående stenålders eget galleri, ska jag kunna säga då. Där det finns olika uppfattningar hur många tusen år de är och såna saker, men de äldsta kan vara sisådär 6000 år före nu. Ja, något av det mest upphetsande får säga, det är att vi har lyckats väldigt bra att hitta hällmålningar. Det vill säga målad rödocka på berg och block. Oftast väldigt ögonfallande platser, kraftfulla platser. Men man är säker på att det har bott folk här i alla fall? Oh, ja, den saken kan vara säker på. Det har varit urkultläge här ända sedan tidernas begynnelse. Thank you.
är ett läger för ungdomar i 15-25 års åldern. Och man kan säga att det är ett läger med lite olika aktiviteter. Och de här ungdomarna som kommer till lägret, de är med och bygger upp festivalen. Här så har vi, kan man säga, matstället. Det är här som frukost, lunch eller frukostmiddag lagas till av våra fantastiska matlagare som sitter lite utspridda här. Usch. Vilken äcklämpa. Jag fick du mjöl i håret. Men det är, det är bra, så det gör det. Vi lagar veganskt käk. Och det är liksom linser, bönor, dinkel och såna här grejer. Sköna grejer. Hur länge har ni varit här? 10 dagar tror jag, eller något sånt. Något sånt. Kommer vara här 2 dagar efter festivalen. Det är så kul att jobba för man kommer in i liksom organisationen på något sätt. När vi inte jobbar, då går vi på festivalen. Då är vi på den och lyssnar på musik och dansar och ja, träffar folk. Nu i år så började vi fredag den 30 juli. Och lägret kommer att avslutas nästa vecka på tisdag den, ska vi se, 10 augusti blir det. Så det är ett tag. Ja, det är ju de som gör festivalen också. Det är ju, utan dem är det ingen festival. Ett jobb tillsammans för ett gemensamt mål som ger glädje till andra människor. Det är liksom inspirerande och det gör vi tillsammans med volontärerna. We're quite old people in the band because we like 18 years being together as a band, but as a group of people being together, we like 26 years, even day by day, so quite boring life with two of them. I think the festival is growing. Because last time it was 10 years anniversary and then people were said there is 10,000 people and it's big and it's big. And this time it's 10,000 people and they say nothing. So it means the festival is growing. Because we are very enthusiastic about doing the film music, which was always around us, and we were somehow always engaged into film, but we never did like a soundtrack from beginning to the end, and this is the thing we would love to do. Konceptet som Urkult har, tycker jag, det är ju att det inte bara är musik, utan det är ju så många spännande kringaktiviteter. Det är
liksom, det är bara drar. Man går upp och får vara från den vägen, svänger lite och går upp. Det här är retrodesign. Och det är första året. Och ja, man kan komma hit och så får man leta upp ett plagg som man gillar. Och sen så gör man något nytt med det. Goma, goma, salia. Jag gillar combo cha-cha-nya-nya. Goma, goma, salia. Jag gillar combo cha-cha-nya-nya. Mycket mera nu. Att det är mycket mera. Aktiviteterna då, det var ju musik och så var det, vi hade ett litet sagotält till exempel på festplatsen där vi läste sagor för barn. Det var ju den barnaktivitet vi hade då, kan man säga. Jag var en sån ynklig liten blektis. Vad ska jag göra här? Vad kan jag göra mot ett stort troll? Mindre folk, intimare och inte så utbrett kanske, men jag hade kurser då också. Jag i mitt dumma övermod att snabbt reglera den här översvämningen och tyckte att idén var ganska god. Jag ser det som en positiv sak att det har blivit större just på det området. Ja, det där är jättesvårt tycker jag. Det är jättesvårt. Ju större det blir och ju mer vi brör ut det, ju större organisation behöver det. Och det är ändå ett litet samhälle och det är mycket folk som ska in och som ska jobba och som ska ha någonstans att bo och äta. Och det blir väldigt mycket. Glad kan jag bli av nästan ingenting nu för tiden. Jag kan bli glad av att det regnar eller av att det inte, eller att det är sol eller att det är skönt att finnas till. Jag har till exempel en ny vän som är 90-årig granne som heter Helga. Hon gör mig glad liksom. Hon säger kom in och ta en cigg, säger hon, knackar på ibland så här sitter hon. Festivaler också som har funnits, som finns i Sverige, när man drar på med jättemånga stora dyra namn för att få folk, men sen så liksom bara havererar det. Och det känns som att det här är väldigt gediget tänkt och att det är,
alltså inte så här affischnamn i den bemärkelsen, som att man behöver inte hålla på så. Det byggs liksom med hjärta liksom. Ja, verkligen, och gediget musikintresse. Vi ville locka hit barnfamiljer. Alltså man kan komma med hela familjen och, liksom, och trivas och behöver inte vara orolig för barnen och känna att man måste underhålla dem hela tiden som förälder. Att man kan slappna av både som förälder och barn. Och... För att det är roligt att campa. Och så finns det mycket saker att göra här. Och köpa saker också. Ja, det roligaste är väl här på festivalområdet. Kan leka, klättra. Här kan man bygga instrument. Ja. Och
det är samma, det är likadant när man skapar musik. Liksom det, man vet aldrig vart det liksom kommer ifrån eller vad man kommer göra. Jag vet inte hur det kommer vara imorgon. Så jag oroar mig inte så himla mycket för vad jag kommer att göra och inte göra. Livet är för kort för det. Det är Jackie, alltså det är... Det är jag, det är min person, det är mina tankar, det är mitt sätt någonstans. Killar, ni får också sjunga, fast inte Coco Girl. Vet du vad ni gör? Like this. A Coco Boy, Coco Boy, Coco Boy, living in a Coco World. Få höra er, Kipla. Coco, Coco, Coco. Jag vet inte om vi vänder oss till speciella människor, utan jag menar, vill man komma hit så är man ju en människa som vi vänder oss till. Koko, koko. Kipila, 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 kipila. I wanna hear. Koko, koko, koko. Alla. Alla åldrar, barnfamiljer. Ensamma människor. Ja, vem, precis vem. Alla sorters människor. Man kan kalla det vad man vill, liksom, hippiefestival eller inte, men jag älskar liksom det här när folk kan få saft av och chilla av och liksom säga just be yourself and få njuta om de vill och få sitta nästan som de vill. Från Asia och o Latinoamérica. Bueno, yo es svensko, la verdad. Musiken är egentligen inte så viktigt, känns det som plötsligt. För att det är ju mötena som är, känns viktigare för många människor här. Que tem os cabelos de ouro e tem os sonhos como o mar. Esse filhote é livre, puro como um diamante. Nas suas pequenas mãos leva um futuro de leal.
Även fast det naturligtvis har förändrats genom åren så har ändå de som arrangerar det här lyckats med att sätta ett tak över festivalen så att den ska behålla sin själ och charm. Alltså det viktigaste som jag ser det är nog att det flyter på mellan människor som jobbar med det. Känslomässigt så krävs det ju det krävs en viss lugn i alla stresssituationer, för det dyker ju alltid upp någonting varje år. Man vet ju aldrig vilket område som kommer att bli svårt. Jag försöker göra så att jag tänker när det behövs och inte när det inte behövs. Det är mitt mål. Det är så jag vill leva mitt liv. Var badar man då? Jag antar att man inte badar här. Vad schysst. Lite graffiti. Att bli vän med döden. Tror jag. För det verkar, det är liksom, och det håller jag, det blir man ju successivt tror jag. Om man lever ett liv som är liksom... Ja, ett levande liv så att säga, så kommer det med åldern, vilket kanske är svårt att förstå när man är 20 eller 25 eller 30 eller så, men jag märker att det börjar komma. Jag tycker det är väldigt skönt att kunna känna att jag blir vän med den död jag ändå en dag ska liksom, ja, in i det så att säga, eller ut i, eller ja, jag ska dö, och det tycker jag är viktigt för det är någonting försonande med det. Det var ju liksom inte fridfullt. Nej. Men det är liksom det här med att utforska nya miljöer. Det är vad jag håller på med. Det är liksom... Vad ska man göra liksom efter 50? Changed musical direction for a while, or I added some electric guitars and some noise to my music, and many places it's been kind of difficult because suddenly it doesn't fit into a folk festival. Det är dejligt att vara här i Urkult igen. When I perform, I try to get rid of my thoughts and just let go and dive into the moment. And tell the moon to let the midnight through.
The main thing for me to reach when I'm on stage is to get contact with the audience. And somehow put myself on the same level as they are and, you know, speak to them in a way. I think, you know, the Faroe Islands, my roots there are very important in my music and for me as a person. I've always been very connected to my tradition in the Faroe Islands. Helst være så fri som mulig og slippe alle, ja, alle tanker. Suddenly I'm speaking Swedish. It's okay. Oh, if I could be brave like a tree, strong as the silver sea. If I could throw off my leaves and renew, then maybe I could be with you. If I could find my way in the night and see beyond mountains high, take back the sun that we painted so blue, then maybe I could be with you. Oh, my love, what have we done? We took the heat out of the sun. Att låta oss leva för vår egen skull. För vi har ännu så mycket kvar att uträtta och känna. Jag vill flytta mina händer högre. Så att när vattnet kommer så når det inte ända upp. Så kan det få tid på sig att lugna ner sig. Så att en liten del av vår värld överlever. Så mycket som ryms i min handflata. What have we done? We took the heat out of the sun and now it's all.
Helt plötsligt var det på media, på radio, att det gick dåligt för UKULT. Ja, så det ryktas om det varje år och det har aldrig hänt. Jag kan inte se att det kan sluta. Det kan man inte, det törs man inte ens nämna i byn. Att, nej, nu orkar vi inte längre. Allting liksom kommer och man håller på och sen kanske man måste bestämma ibland att ja, nu räcker det. Jag är inte så bekymrad över det. Det känns inte som jag längtar till Stockholm direkt, det kan jag inte påstå. Men det är ju så det är. Det är ju den bittra verkligheten, jag bor ju där. Att jag går och har ett leende inom mig, fast nu blir jag nästan gråta. Ja. Det kommer inget nytt. Inte idag. Arrivederci! Hejdå! Vi ses hejdå. Nästa år! En plats, tusentals år. Det finns en tid, tusentals år senare. Thank you.
saying I know what is. But I know life can be a bliss if you try.